Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Dags för nedsläpp i Västervik. Hemmalaget i rött mot Björklöven i vitt och grönt. Ullman på nytt. Folin finns på blå linjen. Det blir Wahlgren som skjuter i mål. Han prickar bort det krysset, Wahlgren. Ett perfekt avslut som sitter i sista maskan där uppe i Petterssons kryss. Här kommer Herman Aktell. Ja, det är mål! Det är 1-1. Sekunder efter 1-0 så kommer 1-1. Och frågan är om det är en styrning där eller om den går rätt in. Ja, det är en skridsko här från kapten Andersson. Domarna ska i alla fall ringa här. Lyt dömer 1-1. Jungs i runden. Oj, vilken spelvändning det blir. Två mot en situation för Björklöven. Det är Söder som har pucken, spelar Granlund! 2-1 till Björklöven som gör mål i boxplay. Och det här Granlund, Mattias Granlund, hans 8:e mål för säsongen. Och borta ledning för första gången i matchen. Här finns det ytor nu för Wahlgren igen som skjuter. Och den går in faktiskt. Det blir 2-2 mål här. Fast Björklöven-spelarna verkar vilja ha det där till att det ska bli bortdömt på något vis. Men ja, det är en hög klubba i sådana fall på Holmström som det diskuteras om. Och det är klart att det ska ringas på det där. Ja, det är mål. Det är kvitterat. Och nytt powerplay för Västervik. Senast det var powerplay för Emma-laget så gjorde Björklöven mål i boxplay när det där skottet kommer i stolpen. Finns fortsatt framför kassen. Ska det komma skott nu? Här kommer Folin i mål, men jag tror att signalen har ljudit faktiskt här. Vi ser på situationen igen här med ljud. Där kommer ju signalen tydligt innan. Ja, vi ser vad som händer. Nej, det är inte mål. Det skulle kunna vara så att en lång resa från Umeå sitter i benen inför den här tredje perioden, men Björklöven har faktiskt bara åkt ifrån Karlskrona och här gör man 3-2 i början på tredje perioden. Och det är en gammal Karlskrona-spelare just, Kruseman, som styr in det där målet. Björklöven leder med 3-2. Vi är nere på minuten kvar nu bara utan matchen när Ullman får pucken på blå. Skott kommer för styrning och det är tätt utanför. Utan Björklöven vinner det här. Man vinner med 3-2 borta mot Västervik och tar säsongens blott tredje trepoängare på borta is. Vilken triumf för Björklöven och viktig i tabellen.